Låt han inte koppla. Kom igen. In med dem på höften. Du måste klättra med benen här. Du måste upp där, ja. Precis. Och stänga dem där. Skoja. Stänga dem över ett. Händerna på höften. Kom igen. Lås gärna alla sakerna. Nej, håll igen sugen. Håll igen sugen. Det är en hand. Den andra handen måste jobba på den armen. Håll igen sugen med en hand. Och andra handen. Jag går bort armarna. Kom igen. Har du träningsfri? Kan du expandera med öppna sätt? Pontus, arm, dina händer i hans armhålor. In i armhålorna och sen trycker du ifrån. Ja, kom igen. Så. In med knät emellan. Så ja.